Det har blivit farligt att åka tunnelbana. Om man är flykting eller invandrare utan uppehållstillstånd och gömmer sig undan avvisning. Vi är på T-centralen. Jag räknar till 8 SL-anställda och 4 poliser runt spärrarna. De är här för att ta plankare. Men inte bara det. De som vi kommer på exempelvis då här, som är utländska, kontrollerar vi ID:n och kontrollerar om de får vara i landet. Men det är många som reagerat på polisens nya metoder. På sociala medier skickas varningar ut till papperslösa om att polisen kollar ID i tunnelbanan. Det de gör är att de går på utseende. De hittar en ursäkt för att stoppa människor som har ett icke-svenskt utseende. Det är liksom, det är rasism helt enkelt. Det kan uppfattas av allmänheten som att vi går på människor av utländsk härkomst oftare. Men det är ju för att vi har de här polismyndigheterna satt upp de här målen. Och då måste vi gå på den gruppen av människor. I polisens interntidning Sambandet kan man läsa om hur poliser skickas ut till Hallonbergen efter ett tips om att det bor många mongoler där. Citat. Planen är att kontrollera de som är på väg till sina jobb på morgonen. Resten av styrkan åker till T-centralen för att kolla plankare. Vi vet ju på vilka platser i Stockholms län där det vistas vanligtvis ganska mycket människor som inte har rätt att stanna i Sverige. Och då åker ni dit och gör kontrollen? Då letar vi ju på de platser där vi vanligtvis tror att det finns illegala vistelser och de nationaliteter som vi i huvudsak har i de största mängden. De senaste 2 åren har Stockholmspolisen ökat antalet tvångsavvisningar med nästan 50%. Schengensamarbetet, det gränslösa Europa, ställer krav på det man kallar inre gränskontroller. Alltså, det är lite polisstat över det hela med trygghetskameror, det är trygghetsväktare. I tunnelbanan har vi liksom trygghetsvärdar, trygghetsrum, trygghetskontrollanter överallt. Och genom att bygga upp ett sådant system så möjliggör man ju för sina kontroller.